Vi är jätteglada för att få välkomna er allihopa. Vi har Gabby Borglund, vi har Percy Bratt, vi har Anita Bondestam, vi har Göran Gräslund och vi har Sören Öhman. Ett litet tag i vart fall. Ett litet tag. Sen sniter han. Vi tyckte att det här var otroligt roligt. Det är ju så att det är en fantastiskt spännande tid. Och alla lever vi just nu förstås under bombardemanget av GDPR. Och huruvida det är ett hot eller ett löfte. Och huruvida det är bra eller dåligt. Och om det är så att det förstör business eller faktiskt startar och hjälper business. Och om myndigheter går under eller inte. Här finns ju hur många aspekter på det här som helst. Och vi tyckte att det här var otroligt fascinerande att börja att diskutera och få höra lite mer reflektioner över vad vi just nu står inför. Och i ljuset av vad hände 1998? Och hur uppfattade man det här förra gången det faktiskt introducerades ett nytt regelverk på det här viset? Sen har vi haft vissa förändringar också. Dessutom. Och det har gjorts en del ändringar i PUL där hänt så. Fadern till osäkerhet behandling i fem år. Ja, precis. Jag sitter här. ostrukturerad behandling som är ett litet bekymmer för några av oss just nu i dessa dagar. Så vi skulle till att börja med väldigt gärna vilja skicka ut frågan. Och med då viss oro över att Sören hinner smita ut genom dörren så kanske att vi börjar med dig Sören då i alla fall. Vi skulle jättegärna vilja höra några av dina reflektioner rent allmänt och just över utvecklingen här. Vi har ju ett fantastiskt fokus på dataskyddet som ju inte har, alltså man behöver inte gå så många år bakåt, så var vi ju en ganska begränsad skara här i Sverige som tyckte att dataskydd var spännande och viktigt. Och det har ju ökat ofantligt. Vilket är jättebra och gör förstås att vi höjer skyddet för den personliga integriteten. Men vi skulle jättegärna vilja höra dina reflektioner lite över det här och den resa som dataskyddet i Sverige har gjort. Ja, då måste man börja 1973, men jag ska gå lite snabbare framåt så att jag snabbspolar till 1981 med det första egentliga internationella instrumentet om dataskydd, den här Europarådets dataskyddskonvention nummer 108. Och den innehåller ju generella dataskyddsprinciper och som man lyckats uttrycka på 4 sidor. Sen kom ju dataskyddsdirektivet. Ja, då hade det svällt ut till 36 artiklar och 72 inledande förklaringspunkter. De här 4 sidorna från 81, de kan vem som helst läsa och förstå. Om man förstår varför de här principerna behövs och varför de är kopplade och hur de är kopplade till just integritetsskyddet. Det var något svårare med de 36 artiklarna i dataskyddsdirektivet, men innerst inne så fanns ju de här dataskyddsprinciperna från 81 kvar. Och nu har det blivit dataskydd på steroider då. 99 artiklar, 88 sidor smått i EU-lagtext med direkt genomslag över hela unionen imorgon. Och ingen förstår det. Och det finns regler som man inte förstår. Hur kommer det här att bli ett bättre integritetsskydd? Vad blir det för bättre integritetsskydd att vi lägger till 4-5 upplysningspunkter så att alla inom hela EU måste göra om sina informationsblanketter? Är det verkligen? Och sådana eftertankar verkar inte finnas. Men nu är det väl gjort då när vi förbereder inför imorgon. Och idag är man ju tvungen att föreskriva att den som ska vara dataskyddsombud måste ha expertkunskap. Det har professionaliserats området. Och det är inte så konstigt att det behövs en massa människor. De måste lära sig en massa. Om man har krånglat till det något så infernaliskt. Det är väl en kort reflektion.
Och vad tror du då? Alla de här, det här Y2K-fenomenet som finns. Andan i halsen och hjälpa händer i Mombitti. Vad svarar du till dem? Ja, det är ju en skillnad från 1998 då personuppgiftslagen trädde i kraft 24 oktober. Inför det datumet var det ju en debatt om man uttryckte det som att internet skulle slockna när den här lagen trädde i kraft. Men så blev det ju inte, utan det lugnade ner sig efter ett tag. Och om man gjorde någon mer kosmetisk justering och så kom det en bodildom så småningom och jag fick ett utredningsuppdrag och skrev missbruksregel och så har väl folk levt med det där, följt det lite si och så som ni säkert har märkt inför det här arbetet, men ändå levt med det och man hör inte så mycket om det. Tackar. Om vi frågar Göran efter några inledande reflektioner, var hamnar vi då någonstans här? Alltså, jag måste utgå från mig själv och jag kunde väldigt lite om PUL när PUL trädde i kraft. Jag var personaldirektör på Skatteverket och vi hade en vd som verkligen tog det här på allvar. Så vi var 8-10 avdelningschefer som var riktigt, riktigt bestörta över att man kunde ta det här på så stort allvar som vi gjorde. Och den som var absolut mäktigast i hela organisationen, det var en kille som hette Johan Bålman, som kanske är en annan känner. Han hade total tillgång till generaldirektören och vi avdelningschefer hade inte det. Men på något sätt så lyckades för han då med någon form av diplomati och lämper att få oss att tro att vi gick i mål. Men jag tillhörde nog dem som tyckte att det var väldigt var mycket formalia kring det här som nu fungerade ganska bra redan innan. 7 år senare blev jag generaldirektör, så att men det är en annan historia, så jag får komma tillbaka till det. Tackar. Ja. Jag tänkte uppehålla mig vid olösta problem istället. Håll närmare, Mikael. Hör ni mig nu? Ja. Jo, jag skulle vilja uppehålla mig vid olösta problem och sånt som fortfarande är för mig obegripligt att man kan tala om dataskydd när man har offentliga personnummer, alltså officiella personnummer. Och där alla som inte vet när de födda blev plötsligt födda den 1 januari ett år och sen tog det slut den 1 januari och så blev det senare. Och så kom den där utredningen som ville att man skulle ta bort sista siffran, den där, eller näst sista, den kontrollsiffran. Och det blev gufflor inte så, för det är väl det enda som avhåller från den här manipulationen som är enkel med när det gäller personnummer. För att ettor och nollor består av och den går att ändra inom så att säga personnumret. Så det tycker jag, nu har jag ju sett att det, vad är det, 87 är det, va? Den här artikeln, att här får varje land göra som den vill. Men just som jag berättade för en annan hemdagen så hade jag justitieministern från Azerbaijan på besök här i Stockholm. Och hon frågade hur det var med personnummer. Jag följde att vi var både i land som hade officiella personnummer. Då sa hon, kan svenskarna vara som är Ina? Ja. Ja, och det tycker jag är för sorgligt när man pratar om dataskydd. När vi har det på det här sättet. Det andra är att identitetskapning inte är straffbart. 93 så hände det sig att det stod i tidningen om en flicka vars identitet var snudd och hon blev betraktad som en narkoman på sjukhus och fick inget kreditkort. Hon hade 2 små barn och slutade med att de ville ifrågasätta om inte barnen skulle omhändertas. Och hon, det var inte hon. Och då gick hon med sin pappa upp till Gun Hellsvik och bad på hjälp att komma till rätta med det här. Och Gun Hellsvik sa att det går inte. Men det gjorde Datainspektionen.
Men vi kunde ju gå in i alla register och se varifrån det kom och kräva ändring från alla andra. Och man hittade ju så småningom vem det var som hade snott det. Men då skrev vi till regeringen och sa, 93 det här. Skrev till regeringen och sa det att det här måste ordnas, det här kan inte vara så här. Och då gav man den till personlighetsutredningen som då föreslog 94 att det skulle göras. Ingenting hände. Sen hade Olle Abrahamsson sin utredning som kom 2008 där samtliga partier satt i utredningen. Det var enhälligt att detta måste man göra någonting åt. Och det har man fortfarande inte gjort. Och så vitt jag förstår så är det inte fixat nu heller. Och sedan så var det så att när det här kom, när det blev en sån jättestor apparat när man fick reda på att barn blev hotade, att barn blev sexuellt trakasserade, att de blev tvingade att framställa sig själva i sexuella scener och sånt där. Då så vände jag mig till flera partier i riksdagen och sa det. Ni måste se till att det här barnet inte ska behöva vända sig till polisen. Det gör inte en 12-åring, inte en 10-åring, inte ett barn heller. Och föräldrarna vill inte heller gå till polisen. Det borde Datainspektionen ta hand om. De kan. Och vi har de jättebra, hade i alla fall jättebra tekniker som hjälpte mig när jag råkade ut med en sån grej som polisen inte lyckades med. Men då visade det sig att den generaldirektören som inte var Göran sa att de vill inte ha det, inte ha uppgiften. Och, men nu kommer det i alla fall. Nu. Men jag vill veta av er som kan, får Datainspektionen partsställning i domstol om man inte gör som man säger? Jag tror inte det, men i alla fall, det borde man. Det är det tredje. Och sen hade jag en sak till. Jo, det var det här. Ingen vet vad ordet integritet betyder. Alltså jag bad en sån här tekniker som var hemma hos mig att han skulle försöka ordna med min dator. Och han kunde inte ens stava till integritet. Och därför tycker jag att man borde använda ordet självförsvar till exempel istället. För att folk ska fatta vad det är för någonting. Och att påstå att det finns något självförsvar eller integritet. Alltså, när det är, man kan få ett utgivningsbevis hur enkelt som helst och därmed alltså komma undan alla lagstiftning och istället bara gå under yttrandefrihetslagen och den andra tryckfrihetsförordningen. Det är drister tycker jag. Tackar. Och så hade vi nöjet att bjuda in Percy också, som ju har satt avtryck i dataskyddsböckerna. Och vi har bett att du skulle berätta lite grann om det case som du hade. Ja, min ingång i det här, det är som media och advokat som media och inte mänskliga rättigheter. Jag blev förordnad som offentlig försvarare och Börje Ransbro som sen blev Ransbrodomen i NJA 2001 sidan 409. Och Börje var på 70-80-talet en mycket framgångsrik entreprenör, byggde upp ett stort spännande koncern och ansåg att han under bankfinanskrisen på 90-talet blev berövad sitt företag och med väldigt skurkaktiga metoder. Det var hans uppfattning och han skrev väldigt explicit om detta, namngivna personer som kände sig kränkta och, men som inte ville att anmäla honom eller driva talan mot förtal som skulle ge honom möjlighet för sanningsbevisning, utan de anmälde honom för brott mot datalagen och det blev senare då av juristekniska skäl tillämpa personuppgiftslagen. Vad det handlar om då var om det som Börje Ransbro skrev på sin hemsida som hade titeln Stiftelsen mot Nordbanken, han tyckte inte om banker, om detta kunde falla in under undantaget i personuppgiftslagen 7.2, det vill säga behandling uteslutande för journalistiska ändamål. Det är ju bakomliggande direktiv för att det är för journalistisk purposes. Och det där är ju en oerhört egendomlig bestämmelse. Vad är uteslutande för journalistiska ändamål? Och där kommer ju upp den här så att säga, balansen mellan å ena sidan är och integritetsskyddet, alltså integritet i personlig äran och andra sidan yttrande och informationsfriheten. Och vi drev då en linje där vi sa att det är fullständigt orimligt att den viktiga informationsfriheten att få skriva om samhällsfrågor och också granska, klandra, riktigt anklagelser mot människor, det skulle vara förbehållet en viss grupp
Så journalister, är det människor som har gått på journalistskolan? Är det människor som arbetar på ett mediehus? Man får ju så att säga att i många auktoritära stater så har man licensierade journalister. Det är de som får skriva. Och det här blir en väldigt egendomlig uppdelning. Och vi menar då att personuppgiftslagen och direktivet skulle tolkas i ljuset av Europakonventionen. Och att det här skulle strida mot yttrandefriheten i kombination med diskrimineringsskyddet. Det var också, det är väldigt viktigt alltså att se att Europadomstolen har sagt att ett fall från 2001 tror det var, att om en människa ska bli fälld för någonting som han uppgifterna lämnar och kanske anklagas och så vidare, då måste den människan få möjlighet att domstolen föra sanningsbevisning och visa att det här uppgifterna är sanna. Och det som är typiskt för en tillämpning av personuppgiftslagen så som åklagaren i viss mån av inspektionen drev, det är att det finns inget utrymme för avvägning mellan motstående intressen. Det finns inget utrymme för sanningsbevisning, utan har man då behandlat personuppgifter utan samtycke, ja då är det brott. Och slutligen så kom då Högsta domstolen fram till att direktivet och personuppgiftslagen måste tolkas i ljuset av rätten till yttrandefrihet i artikel 10 i Europakonventionen. Och det innebar att allting som har någon form av samhällsintresse, som tar upp någonting som har samhällsrelevans, det ska anses omfattas av det här uteslutande för journalistiska ändamål. Och det är också så att man kan inte lägga någon som helst kvalitetskriterier på detta. Utan det kan man säga, det här är usel journalistik. Har det någon form av samhällsrelevans, då omfattas det. Och när det gäller integritetsskyddet, då måste det vara ärekränkningsbestämmelserna, förtal framförallt, som tar hand om detta. Och det som vi talade om tidigare här innan panelen, den stora bristen när det gäller integritetsskyddet, det är ju då att förtalsbestämmelsen har en speciell åtalsregel, att det är bara när det är påkallat från allmän synpunkt, vilket betyder att det är bara rika människor som har möjlighet att tillämpa denna. För att ska man driva en privat process så kan det kosta flera hundratusen eller upp till en miljon. Men den reglering som gavs i personuppgiftslagen, den menar jag från människorätts- och yttrandefrihetssynpunkt väldigt klok och väl avvägd i Högsta domstolen. Och man kan då se att den motsvarande bestämmelsen i nuvarande regleringen, så har man ju kvar samma reglering av journalistiska ändamål. Man har bara tagit bort den där mycket dunkla bestämmelsen uteslutande. Och det är också sagt att det här ska tolkas i ljuset av Ramsbo-domen. Så jag tycker kort sagt att det är ingen gravöl för yttrandefrihetsskyddet, utan det har tagit väl om hand med Ramsbo-domen och förs över in i den nuvarande regleringen. Bristen, som jag säger, det är kring skyddet och förtalsbestämmelsen. Men från min utgångspunkt så har den här nya lagen, är den fullt tillfredsställande. Jag vill gärna komma in till den på nu. Alltså jag ifrågasätter inte alls den domen, och den tjänade ju som vägledning för oss på Datainspektionen också. Men det den har inneburit, det är att Datainspektionen, som ju använder PUL och ingenting annat för sitt arbete, blir en väldigt tandlös myndighet. När det pågår otroligt mycket kränkningar på nätet som inte PUL är avsedd att fånga upp och inte gör. Och jag mådde ganska dåligt av att höra just den kritiken. Alltså det hette då Datainspektionen, vi får klagomål en mass. Vi har en liten grupp, Martin tror jag satt med i gruppen, där vi gick igenom riktigt grova kränkningar under rubriken journalistiskt ändamål. Och det var så ofta som vi sa, det här kan inte gå vidare på, för att det inte är tillräckligt skarp skillnad i förhållande till rådsproblemen. Några gånger gick vi vidare. Jag för mig vi hade en pedofilsajt, alltså där man hängde ut dömda pedofiler, och sa att det här kan bara inte vara journalistiskt ändamål. Jag minns inte hur det gick. Gjorde du det, Martin? Ja, det är Dennis Blåg. Han blev dömd i tingsrätten sen. Ja, Dennis Blåg blev dömd. Men det var faktiskt inte på genom vår rådiga ingripande, utan det var någon annan åklagare. Men just det jag tänker på, det var en sajt där man hängde ut pedofiler. Svårigheten var väl att hitta då, så de bakom honom? Ja,
Men de här gick att hitta. Men ja, det är sant. Alltså, det var väldigt ofta det som det slutade på när det kom till polisen. Men hur som helst, vi fick lite det ryktet. Det är en mycket tandlös myndighet. Med visshet. Jag var kommit. Jag bara tänkte, när du såg den här grava kränkningen på internet, hade det inte känts tillfredsställande då att vara en åklagare med mandat att driva förtalsprocessen mot de här personerna istället? Exakt, ja. Och jag har ju lett en utredning som heter Integritetskommittén under några år, och ett av våra förslag är just det att Datainspektionen borde kunna vara part i sådana mål som kan tjänas som exempel för resten av samhället. Så men det vill inte Datainspektionen, för de har häcken full. jag kan säga att man bara får komma in att just när det gäller förtalskampanjer på internet. Jag har klienter som jag sysslar mycket med yttrandefrihetsfrågor som kommer till mig, och det är ofta oerhört tragiskt att se att en person inte får access to justice. Alltså blir du slagen på käften, ja, då kommer hela mekanismen igång, men du kan få ditt liv fullständigt förstört, och så har du sabbat det där med din jävla ramsprodum, säger de till mig då. Men då menar jag att där ska alltså förtalsbestämmelserna komma in, och det är en oerhörd brist att vi har den här enorma oviljan hos åklagare att väcka åtal i de här frågorna. Det tycker jag är väldigt viktigt. Mm. Så i integritetshänseende då, är det lite så att vi, hur man säger, silar mygg och sväljer kameler här? Ja, om åklagare i högre utsträckning skulle driva åtal med förtal, då skulle man få ett effektivare rättighetsskydd för den enskilde individen, helt enkelt. Och jag kom in hastigt där bara att de kan inte det här, åklagarna. Alltså när vi hade då i början, jag slutade för 20 år sedan, det ska ni veta, att jag kan inte så mycket om som har hänt sedan dess, men redan då hade vi problem att man överträdde de regler som vi hade i datalagen om PUR. Och då så sa vi till polisen, vi hade ju ingen partsställning i datainspektionen. Vi bara försökte få dem att ändra på sig, det gjorde de ofta. Men om de inte gjorde det, då var vi ju tvungna att gå till polisen. Och polisen skickade vidare till åklagaren, och de ingen begrepp någonting, och de bara la ner. Då gick vi till överåklagaren och då togs det upp. Ja, men så där höll det på. Ingen kunde det helt enkelt, och inte polisen heller. Och jag tror inte att det har blivit så värst mycket bättre, eftersom det här är komplicerat. Och de har andra, de läser helt andra saker när de gör sin, läser uniker som är en var idag. Och jag tror helt enkelt att de kan det. Med risk för att skryta, så vi tog faktiskt fram en manual riktad till åklagarna just kring de här frågorna. Mm. Som ja, möjligen fick en spridning, men vi har inte sett så mycket resultat. Gabby, får jag fråga dina reflektioner här på vad vi skyddar och inte skyddar? Eller Jag kan väl bara berätta vad jag har gjort på datainspektionen. Jag har jobbat där rätt många år. Började 98, var en av de som blev anställda för att PUR skulle gå i land. Och det har varit jätteintressant. Jag ser ju hur vi har utvecklat hela den här kraden utav personuppgiftsförbud. Och vi har utbildat, vi har rest land och rike runt och hållit föredrag och utbildat och haft seminarier. Och sen är det jätteviktigt, vi har haft bra kontakt med dem. Vi har, på Datainspektionen så har vi ju skaffat oss ett callcenter till exempel, dit alla kan ringa in och ställa snabba frågor, och det är många, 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 det är tusentals frågor som vi tar på det sättet. Och sen har vi ju alla våra rapporter som jag har kommit med för att underlätta den här tillämpningen utav PUL. Jag vet inte hur många rapporter vi har gjort genom åren, det är hur mycket som helst, och då är det riktade rapporter. Så att vi har ökat medvetenheten om reglerna, men vad jag känner nu är ju att folk är så intresserade av GDPR. Det har fått en enorm genomslag. Så att det ska bli spännande att se, och alla är jättenervösa för att jag har fel. Jag får fråga till dig, Gabby. Ja. Vad sa folk när du började jobba som jurist på Datainspektionen 98? Ja, de tyckte det var spännande. Ja, det var ju det. Vi hade ju
Anita som hade varit där, som hade flaggat upp på datainstitutionen, som vi visste det var. Det var ju jättespännande överhuvudtaget. Jag menar, tidigare så var dataskydd och så, alltså data, integritetsutveckling har ju varit enorm. Tidigare var det stora maskiner med män i vita rockar som gick omkring där och höll på med datorer, och så hade vi fått våra små, så det är en väldig skillnad. De tyckte det var kul. Får jag fråga, har du några tips till de som nu är mobbitti här? För Datainspektionen hade ju en liten... Det har varit en liten misshapp, tror jag, på hemsidan där. De gick upp med en ny hemsida och så tappade man lite saker och ting. Man tappade lite länkar och så idag. Men också alla rapporter och så har försvunnit. Jag vet inte om det är någonting som kommer. Men... Jag har just varit inne och tittat. Det var rapporter. Ja, det är ju jävligt smart alltså. Nej, men det kan ha kommit upp. Jag ska inte säga någonting så. Men jag var verkligen inne och tittade och tyckte det var... Jag hade velat läsa på lite. Men det var på grund av en ny lag imorgon. Ja. Man ska ta bort det. Det var den som inte var bokstäver. Nej, det tror jag inte. Men normalt så fungerar ju hemsidan fantastiskt. Så att den är säkert igång igen. En liten... Bara för att landa någonstans. Det är riktigt att det är en otrolig hås just nu. 2005, året efter jag började, så gjorde man en undersökning av hur många som kände till PUL. 8% av de som fick den här enkäten kände till PUL. Om man skickar ut en enkät om ett halvår... Jag antyder att det, den här håsen, den är, tror jag, väldigt tillfällig. Och alltihopa som man nu försöker, och som Sören ju var ganska öppet kritisk mot, det bygger ju på att de registrerade plötsligt börjar bry sig. Alltså, tillsynsmyndigheter kan ju inte hålla ordning på det här, och visserligen finns det en väldigt kraft i konsulternas förmåga att just det. Men det bygger på att de registrerade börjar bry sig. Och tror vi det? Nej. Tror ni det går tillbaka igen? Ja. Är det en fluga? Jag tror inte det är fluga när det gäller Google, Facebook och sådana som alla riktar blickarna mot. Men däremot finns det de som kommer gå under radarn. Och då är det bara de registrerade som kan liksom påverka. Då har jag hakat på där. För att jag läste ju då GDPR, att det är företag då som har felaktigt skrivit in några uppgifter om mig till exempel. De måste rätta dem. Och sen står det så här. Tredje part måste också då, de måste rättas hos tredje part också. Men med tredje part, vem har ansvar för det? Jag menar, för Datainspektionen kan man göra så att man tvingar inte bara den som har uppgifterna då att gå till var källan var så. Men det står ingenting om vad tredje part är här. Om det är flera man ska gå till eller om det är bara den man själv har fått uppgifterna ifrån och så. Så det är en massa saker som inte alls är lösta. Men framförallt, jag håller fullständigt med om att det är en stor hås nu. Men man frågar, har de varit inne men håller? Ja, det är bara att man ska skicka ut ett papper på vad man har för uppgifter, att de kan komma och begära och få ut dem. Men förr i världen var det så att, det vet jag inte hur det är idag, men då fick man det en gång om året, fick man gratis, va? Ja, men om jag läser det rätt nu, då kan man få det en gång om dagen. En gång kan det vara. En lång tradition. Vi hade en fråga. Ja, nej, men jag heter Andreas och jag har jobbat som konsult där senaste året dessförinnan 2016, så på ett försäkringsbolag med de här frågorna. Och jag är väldigt, väldigt intresserad av att det här inte bara ska vara en hås nu, utan att det ska fortsätta. Och då nämner ni att ansvaret liksom ligger på de registrerade. Men hur,
hur ska man som registrerad kunna förstå vad man ska kunna göra praktiskt i det som är relevant och viktigt i sin egen verklighet? Alltså det, jag kan ju inte ens göra det själv egentligen, komma underfund med vad jag skulle vilja göra med det här. Utan någonstans så behöver jag någon liksom tydlig ledning från till exempel Datainspektionen. Så att gör nu tvärtom, finns det ingen... Alltså, kan man inte förvänta sig en framtid om nästan 2-3 år i alla fall där det kommer då mer tydligheter från till exempel Datainspektionen och de här europeiska tillsynsmyndigheterna så att vi förstår vad är det vi borde börja fråga om så att vi sen kan pressa mer? Då vill jag säga att vi har genom åren ett enormt samarbete med de nordiska dataskyddsmyndigheterna. Det kommer att utöka ytterligare nu. Och med internationellt och de europeiska. Samarbeta på nära håll faktiskt. Och vad kommer det betyda då liksom mer konkret? Konkret att vi får veta liksom what's cooking där som kan komma till oss. Och vi kanske kan handla lite tidigare vad vi annars hade gjort. Vi lär oss av varandra. Eller hur? Ni som har varit på 1000. Såna. Nej, men jag kan inte uttala mig för Datainspektionen. Mm. Så att jag måste passa, men det förordningen krävs, det är ju att det ska vara aktiva tillsynsmyndigheter. Ja. Och den ambitionen finns. Och jag tror också ambitionen finns att utnyttja de här sanktionsmedlen som nu är införda. Så det gäller liksom att prioritera rätt. Men det är ändå väldigt små myndigheter sett till det här gränslöst stora uppdraget. Så att du kan säkert hoppas på att få hjälp om vad det är du ska ogilla så att säga, eller vad som inte är tillåtet genom att ta del av beslutet. Men det är ändå, jag menar, personlig integritet, det är ju en subjektiv fråga. Och det är du som avgör när du tycker att det här är att gå för långt. Och det kan inte Datainspektionen tala om för dig. Ja, men och det är väl kärnan i mitt argument att det är så mycket mer komplext att förstå när min personliga integritet är kränkt idag. Att gemene man på gatan kommer ju aldrig kunna sätta sig in här om man inte har den utbildningen eller bakgrunden eller jobbar med de här frågorna tillbaka. Så det jag menar att aktivt för framtiden lägga ansvaret på de enskilda registrerade, det kommer inte funka. Så att det krävs någonting annat för att hålla igång det här maskineriet. Och det tror jag att alla här inne vill ska ske. Hoppas jag. Då ska vi se. Hej, det var Elina, den heter jag. Och jag tycker det här med personuppgifter är otroligt viktigt. Och jag tror faktiskt inte att vi måste ta vårt eget ansvar och se till vad vi har våra personuppgifter. Och kräva och se till att de följer GDPR. För att man kan faktiskt göra det. Man kan inte lägga ansvar på Datainspektionen, utan vi måste själva se var uppgifterna finns och vad man faktiskt kan göra med dem. Så det är vårt ansvar. Individerna registrerade eller företagen och organisationen, eller menar du både och? Nej, men alltså, som medborgare. Varje som medborgare måste vi engagera oss och faktiskt, och också vi konsulter, gå ut och informera. Vad kan man göra med uppgifterna? Det är bara att gå tillbaka till historien och se, vad har man gjort? Varför ska det samla så mycket information om oss? Till vilket syfte? Maria? Jo, jag hade en fundering också på den här tredje gruppen som åtminstone jag personligen tycker ska bli väldigt, väldigt spännande att se växa fram. Och det är ju de som bara nu sitter och väntar på att få hjälpa oss som individer och också hjälpa myndigheterna på traven lite grann. Och det är ju privacy- eller integritetsaktivisterna. De unga eller gamla smarta juristerna och slash-teknikerna som tillsammans med Max Schrems och andra bara sitter nu redo med sina olika NGO:er där de har samlat kapital för att kunna börja driva processer mot dem, eller ja, mot de stora företagen skulle man kunna säga, men även säkert mot de små företagen. Tror ni att det ligger något i att det här liksom tredje benet kommer och sitter och bidar sin tid nu? Och sen då förstås också den skarpa domstolen som vi har, eller
Inte domstolen i första hand, styrelsen, dataskyddsstyrelsen, den europeiska. Men sen ovanpå det också domstolsbenet. Mm. Ja, jag tror det. Även om jag inte har sett så mycket sådana aktiviteter i det här landet. Men i andra länder så har de ju en starkare roll. Jag har så svårt att släppa det här med vem som är ansvaret för att det hela ska gå vidare. Alltså, all lagstiftning bygger ju på att den är riktad mot bryr sig om huruvida den följs eller inte. Mm. Och det är de registrerade, den är till för. Sen, alltså, om de bryr sig, då bryr sig även företagen och även myndigheter och organisationer. Men det måste börja där. Sen är säkert, det vore ju väldigt fint om den här utredningen som jag har satt i, vi försökte ju föreslå grupptalan utan... Just det. Men det var inte gångbart att lägga fram det som förslag ens, så att politikerna tyckte inte att tiden var mogen för det. Alltså, jag kommer ihåg när det där fallet 93, då flickan alltså, nästan barnen skulle omhändertas trots att det inte gällde henne. Då så sa vi oss det, hur ska en enskild person kunna gå och kolla i alla register? Då var ju 500 register, även en flicka på 25 år som aldrig hade gjort något i sitt liv. Hur många är det då? 1 miljon register? Det går väl inte att gå tillbaka och titta på i varje register vad det finns någonting där. Det är ju fast omöjligt. Men jag hoppas i alla fall att på sikt då, att man bevakar varandra på ett sånt sätt, så, alltså företagen, så att det blir lite bättre. Men jag har en annan fråga också, eller... Jag tycker inte att man ska ändra namnet på Datainspektionen. Det är väl inarbetat. Det är väl inarbetat i Europa. För där gjorde vi mycket reklam. Och sen har vi en jättefin logga som vi hade utsett. Alltså vi har då använt sån här person, designers och så, som har gjort det jättefin logga. Så jag tycker att det ska vi behålla. Och sen undrar jag en annan sak. Varför har Sverige valt den lägsta åldersgränsen 13 år för att ungar ska, från 13 år ska själva engagera sig i detta, inte föräldrarna, utan man, jag fattar inte det. Varför ska det vara med? Den lägsta gränsen vi har i svensk lagstiftning för barn är 12 år, och det är när de ska tala om vilken förälder de vill bo hos. Men 13 års ålder, det kan man väl räkna, man 13 år är själva ska ägna sig åt detta. Jag kommer med en avslutande synpunkt, för sen måste jag vidare till ett möte. Men just det där du sa om aktivister, jag tror att det finns en trend. Alltså det juridiska landskapet har ritats om ganska mycket med Centrum för rättvisa som driver fall, med även nu Civil Rights Defenders har jag varit ordförande, som driver fall i domstol i människorättsliga frågor. Och jag tror att även sådana grupper kan komma att agera i svenska domstol, och kanske också med stöd av grupptalaget som det ser ut. Men det tror jag är viktigt. Och det är just sånt som engagerar de registrerade också. Tack. Vi ska tacka Percy. Vi har tre personer kvar på talarlistan. Jag tänkte inte ändå säga något mer. Vi fortsätter. Vi har en spår där. Vi ska väl måste ha. Tack. Jag heter Jonas Hjellström, jag jobbar som konsult och det är de här frågorna, försöker hjälpa företag att få ordning på det. Det kommer att bli en stor bransch. Ja, just nu är den dygnet runt, men min reflektion är snarare det att inför alla andra lagstiftningar som kommer, om vi har nya trafikregler eller skatteregler eller vad det är våra månader, så har de hållit sig att en ansvarig myndighet har gått ut med annonser i tidningar och annat och informellt med nya lagar. Men jag efterlyser det med ljus och lykta information från Datainspektionen till allmänheten. Man går ut och säger, här har du för småföretagare, man har kurser för företagare, men för allmänheten så vet man ingenting. Däremot har man ju fått veta att man fått ungefär 50 mejl om dagen i brevlådan som säger att
Nu är det en ny lagstiftning som gäller, och det har man ju förstått kanske efter det tionde mejlet att det är så. Myndigheterna än så länge inte gått ut publikt och sagt att nu kommer en ny lag här, och det förvånar väl lite, måste jag säga. Vi har avgått. Ja, man kan ju inte då rikta kritik på någon som inte kan försvara sig, men liksom var, det är en reflektion snarare. Jag tycker det är lite förvånande. Det ligger uppdraget på något sätt. Ja, reflektionen är väl att jag försöker också hjälpa till som konsult ibland, så jag var liksom inte raljant på det sättet. Reflektionen är väl att de som ska tillämpa lagen, det är de personuppgiftsansvariga. Så att jag skulle ändå vilja säga att det är där Datainspektionen har ett förstahandsansvar. Men sen om man verkligen vill höja integriteten i samhället, då måste man ju gå på dem också. Jag tycker ju att det mäktigaste vapnet vi hade när jag jobbade där, nu är GDPR ett nytt vapen, det var ju media. Alltså kommer man ut i media om förskräckliga beslut inom olika delar av samhället, ja, då vaknar alla. Alltså politiker vaknar, läsarna vaknar i egenskap och registrerade. Och jag tror att det kan vara en framgångsväg även framöver, trots det här vapnet som har tillkommit. Alltså massmedia. Så inte bara sanktioner, utan det är media dessutom? Ja, det var ju så man gjorde PUL. Ja. Kraftfull. Ja, absolut. Och jag tänker, vi har också en ny roll. Vi har alla vi som blir dataskyddsombud och ska driva de här frågorna i våra organisationer och ha den här kontakten och svara på de registrerade frågor. Jag tänker att den rollen är jätteviktig för att stödja det här som du lyfte initialt. Men jag skulle också jättegärna vilja höra den reflektionen kring de sekretesskrav som ställs kring dataskyddsombudets roll. Att man, det man får veta i sitt uppdrag ska man hålla för sig själv, som det uttrycks. Och hur det ställs i förhållande till det här. Ja, men uppdraget att faktiskt stötta individen, att det är en grundläggande mänsklig rättighet, och hur ska man se på det? Har ni någon reflektion inför morgondagen här? Skulle jag gärna ta det. Tyvärr har jag inte tänkt på det. Men det är säkert lite delikat, som det ju alltid har varit. Jag menar, hur mycket ska man meddela sig med omvärlden? Och hur långt kan jag gå så om jag nu är anställd på ett företag som personuppgiftsombud? Ja, nej, jag vågar inte komma med något. Men jag kan ju säga, helt apropå dataskyddsombud och personuppgiftsombud, så säger jag, är engagerad i kyrkan också. Och jag ser ju, där har vi ju hur mycket som helst att göra, kan jag säga. Svenska kyrkan och känsliga uppgifter och alla de olika register vi har. Att man tar det på större allvar nu, känner inte ni det också? Dataskyddsombuden kommer att få tid avsatt till att sköta det här jobbet. När vi började med personuppgift, det var det ju liksom på en höft lite. Det togs inte alls för allvar. Men det är jätteviktigt, och det kommer ni få nu av era arbetsgivare. Det är jag säker på, det ska man ju kräva naturligtvis. För att man har tid att ta hand om alla register och tid att göra sitt jobb. Jag har två frågor. Den första är det här med den stora hosen som är nu, hur mycket som händer och hur mycket uppmärksamhet dagarna har. Den har inte fått det på 20 år, eller om vi säger 18 år. Vad är det som skiljer? Vad är det som har gjort att det har blivit så stor uppmärksamhet nu? Att vara, som du nämnde, en tandlös myndighet i 18 år. Varför är det så stor uppmärksamhet nu? Jag anser att det inte är skillnaden i lagtexterna. Men det är ganska små skillnader i lagtexterna. Men det finns någonting som jag uppmärksammar. Det är ju naturligtvis sanktionerna som gör mera angeläget. Men alltså det har slagit mig en sak till. Jag pratade om att jag var på Skatteverket då PUL infördes. Jag vill minnas att det stod väldigt mycket artiklar om
vilken larvig lag som är på väg att införa. Alltså, hur ska vi hantera det här med information? Och, alltså, det var väldigt mycket negativt som även drabbade Datainspektionen, har jag förstått. Nu ser man inte särskilt mycket sånt, utan nu ska vi bli klara, och så påsen har liksom inte fått med sig den här svansen som var när PUR infördes, för det var ju precis samma syfte som nu. Alltså, jag tror att skälet är att vi har råkat illa ut allihopa i en eller annan sammanhang, och då kommer också uppmärksamheten. Som ett brev på posten som inte kommer nu för din, ja. Som ett mejl, kanske. Men jag har själv råkat ut då för, vi är många kvinnor som har råkat ut för att de kopplade våra identiteter och skickade mejl i våra egna namn med sexuella anspelningar om vi tyckte la trevligast vilken spänning som var bäst på allt sånt där. Och det hjälpte ju inte att gå till polisen, för de fick ju inte titta i registren om man inte kunde räkna med att det skulle bli ett högre straff än böter, och det skulle det inte bli, så de bara la ner. Men då gick jag till Datainspektionen, som jag sa tidigare, hade jätteduktiga tekniker, och väldigt få, men jätteduktiga. De gick omedelbart och kollade upp från vilket land den här servern kom. Man kunde inte få reda på vilken, men alltså, det kom från Italien. Då skrev de till, eller mejlen förstås, till den italienska myndigheten och berättade om det här. Då visade det sig att Italien har en lag som säger, då stänger man ner den här servern i 24 timmar. Och så låter man den som har servern yttra sig. Därför det kan ju vara så att man har kapat servern också. Och sen upphörde detta, och vi var alltså 12 kvinnor ungefär som råkade ut för det här, samtidigt var samma brev också. Men det har vi inte än, och det tycker jag ni ska jobba för. Men får jag bara följa upp frågan där? För jag tycker att de här sanktionsavgifterna är viktiga för den rättsliga processen. Rädslan för det är viktigast. Jag tror inte att det kommer bli svårt, men rädslan är det viktigast. Och du var inne på tandlöshet. Om myndigheten nu, trots att man är liten, lyckas döma ut och liksom göra medieexempel av det här, då tror jag att den här intresset kommer att bibehållas. Det kommer inte att försvinna. Men om det inte blir några processer och det inte blir något böter, det får någon uppmärksamhet och rädslan försvinner, då kommer vi vara tillbaka där vi började. Vad tror ni om det? Låter vettigt, tycker jag. Ja, det låter väldigt vettigt. Ja, jag tror alltså att när jämställdhetslagen kom, det är ju länge sedan, men då var det också sanktionsmöjligheter där, men inte har de påverkat i jämställdhet i det här landet. Det tror jag inte på. Men jag hoppas för rätt. Men sen är det väl också så att startsträckan är lång alltid på sådana här grejer. Innan du får ett genomslag. Man ska inte glömma det. Ett stort spektakulärt mål borde ge fundes rätt. Ja. Det fixar vi. Vi har två frågor kvar, och sen tänkte jag fråga en avslutande reflektion också. Maria? Jo, men jag tänker ju då på, självklart är det ju så att bötesbeloppen och de här 4%, det har ju liksom satt frågan som vi alltid säger, in the boardroom. Där frågan liksom hör hemma. Datafrågor är strategiska ledningsfrågor, och det är så det måste börja behandlas. Och GDPR kommer ju att hjälpa till att driva det dit här. Och självklart. Men den andra grejen då har vi redan pratat om, de här aktivisterna. Men den tredje som jag faktiskt också hoppas jättemycket på, det är ren och skär marknadsekonomi. För det som nu kommer är ju en massa konsulter som driver på, advokater som driver på, men inte bara det. Det kommer så otroligt mycket innovativa transparenslösningar och andra sådana här tekniska lösningar. Och de här kommer ju att hjälpa och hålla frågan liksom på agendan och aktiv. Och det kommer att skapa ett, alltså de är ju inte dummare än att de skapar ett behov hos oss som medborgare. Att hålla oss liksom på banan med och använda verktygen. Så jag tror att, jag hoppas, jag ska inte säga tror, men hoppas att det här faktiskt är ett tåg som satts i rullning i en tid när hela ekonomin bygger på data och
vi börjar bygga liksom, artificiell intelligens och algoritmer och saker som behöver kontrolleras på ett nytt sätt. Så det finns så otroligt mycket som nu har startat. Vad tror ni om det? Hoppas också. Säkert. Alltså titta på bolag som Klarna och titta på alla de här nya bolagen. De är ju så i framkant och jobbar grymhårt på detta. Yes. Jo, jag läste en negativ artikel i morgon, och det är att GDPR dödar skolkatalogen. Jag har ju alla skolkatalogen med foton och tittat på våra klasskamrater och de har vuxit upp. Alltså. Och nu orkar inte lärarna ta in de här medgivandena. Så då lägger de ner skolkatalogen. I Finland finns det till och med en diskussion att man ska sluta ha de här lägenhetsförteckningarna i trappuppgångarna. Så att människorna inte får veta vem som bor i huset. Jag tror, eller jag vill minnas att samma diskussion pågick under PUS tid. Och att man införde någon form av rutin som krävde samtycke. Och jag tror inte den försvann i och med att missbruksregeln kom till. Så alltså, det är inte GDPRs fel om det händer, det är väl svaret. Jag tänker lite så här, i vårt samhälle idag så ska ju allt, precis allt ska digitaliseras, inklusive skolan, som jag har jobbat jättemycket. Jag kommer från skolans värld från början och nu jobbar jag mot skolan, eller tillsammans med skolan. Ja, jag lägger ner skolan för GDPR säkert. Nej, men jag tänker så här, det är fantastiskt det här med all digitalisering som sker. Och jag vill bygga vidare lite på det som Maria säger, därför att det är skillnad att digitalisera kontra att leva i en digitaliserad värld. Därför att om man lever i en digitaliserad värld så lär man sig använda sina digitala verktyg. Och det ser ju jag är den stora utmaningen för våra kommuner som, jag kan prata om jättestora företag och redan fram, men våra kommuner har ett enormt uppdrag nu att faktiskt börja hantera de digitala verktyg som man tillhandahåller, inte bara i skolans värld utan också på andra ställen. Och det handlar inte bara om mitt område, informationssäkerhet, det handlar ju egentligen om att också få lärare, elever, rektorer att förstå vad personuppgifter och integritet faktiskt är. För att, så att jag tänker så att GDPR kan faktiskt stötta upp i det. Man kan vända på det. Visst, det är alltid förändringar är ju alltid tufft. Och förändringsledning är ju inte kanske det som man väljer alltid. Men det är ju en möjlighet att lära sig använda verktygen kan ju också göra så att man kan leva digitaliserat. Det är då innovationerna kommer. För det är då alla de här hjälpmedlen för att faktiskt kunna hantera alla krav som kommer från andra lagar också blir möjliga, tänker jag. Ja, men det där låter jättefint, men vad har kommunerna de små för resurser? Nu ska vi stödja dem? Alltså. Nej, men det är det jag menar. Kommunerna har ett jättejobbigt. Här finns ju utmaningar av diverse slag. Och vi har registrerade som också då slås med utmaningar. Och funderingarna kring sekretessen som ligger på ombuden etc. Om ni skulle fundera, varsitt tips till de blivande ombuden. Eller befintliga också. De kan inte finnas innan förrän imorgon. Det är samma en här roll liksom. Har vi något tips som vi ska tänka på nu som dataskyddsombud eller personuppgiftsombud som sitter här idag, som blir dataskyddsombud här i bästa fall. Har vi något tips? Finns det någonting som vi borde tänka på för att få det här nu att leva vidare på ett bra sätt och ta vara på möjligheten? Att inte uppmärksamheten falnar och att vi leder det här då integritetståget på ett bra sätt? Alltså det vore nästan förmätet av mig som aldrig själv har varit dataskyddsombud att komma med något tips, utan kör hårt. Jag skulle vilja säga en sak, två saker, för det är slutrundan nu, va? Det första är att era två inlägg
ställer jag mig bakom. Och det finns en detalj i GDPR som jag tror väldigt mycket på. Och som jag också, eller vi ska jag säga, tog upp i den här utredningen som jag höll på med. Och det är uppförandekoder. Alltså, det är inte svaret på allting. Men kan man få igång en process kring uppförandekoder, då kan du även få kommunfrågan att lösa. Jag har ju skolfoto uppe i år och sen vill vi bara att den ska GDPR-anpassas. Ja, och det gäller konsumentområdet, det absolut. Gäller skolan, det gäller sjukvård, det gäller socialtjänst. Men man måste göra det, man måste ju presentera det för datainspektionen, vem gör det? Det kommer inte datainspektionen göra. Nej, men någon måste göra det, ja, annan. Det är alltså de förslag vi hade är att andra myndigheter ska ta ansvar. Mm. Arbetsmiljöverket, Konsumentverket och så vidare. Mm. Och dataskyddsombuden kan lyfta det. Det är det jag menar. Där har dataskyddsombuden inte. Exakt. Och egentligen... Den andra frågan, bara så jag avslutar, det är att tack till alla ni som inte har reserverat er mot förslaget att välja in mig i styrelsen. Jag tror att den konsult som åstadkommer ett bra tipsformulär vad alla andra ska göra, den kommer att känna mest pengar. Och jag tycker att dataskyddsombuden ska informera sin egen organisation, sin egen verksamhet regelbundet och vad som händer, så man inser nyttan och vikten utan att hålla på med det här. Kommer det säkert gå bra? Stort tack!